Gräs IP, där det blir dags för kval. Vigby Holm tar sig an Bollnäs. Första mötet på Solrosen slutade 3-3. Med andra ord kan man väl kalla det 0-0 då. Nya förutsättningar, Peter. Jajamän, det är hög dramatik här i Täby, strax norr om vår huvudstad, där det inte är de allra vänligaste omständigheterna här. Det blåser sidvind och det har regnat och ligger regn i luften. En ganska så halvtung naturgräsplan väntar på den här dramatiska matchen. Känns dessutom som en väldigt tajt plan, Leo. Eller är det här en synvilla? Jag vet inte. Den känns... Ja, min känsla är att den är lite mindre än den borde vara. Men som sagt, det kan vara synvilla också. Ser väl ändå, sett till att vi är inne i mitten av oktober nu, ser det väl ändå rätt så okej ut, får vi väl ändå säga. Ja, jo då. Det, själva ytan i sig känns... känns helt, som Leo säger, helt okej. Okay. Men jag kan inte befria mig från känslan av att det ser väldigt liten ut. Jag vet inte, vi har ju uppflugat på tak här och har ett lite annat perspektiv än vi kanske ofta har. Men nog känns den som någon sorts nedskalad version av Sävstaås. Nåväl. Så här. Vad minns vi från den första matchen då, Peter? Det var en smakstart för Bollnäs som fick en straff där efter dryga minuten. 1-0, snabb replik från Vigby Holm. Sen var det Vigby Holm som hade grepp i paus efter en halvlek där man kände att 3-1 till Vigby Holm. Det här kommer bli en ökenvandring för Bollnäs. Och så hände ju någonting. Ja, onekligen är det så. Jag skrev om det där och konstaterade att det kändes som att det runt hörnet låg en total kollektiv kollaps. Känslan var att det skulle ta slut där och då. 1-3 var bara början på någonting. Som jag minns ifrån förra hösten när det här raset mot Forsbacka kom hemma på Solrosen. Men all kredit till Bollnäs GIF som lyckades häva sig upp ur den här djupa gropen de hade grävt åt sig själva. De gör det då till stor del tack vare inspirerad Ibrahim Hussein som smackade in en frispark som hans storebror Dido Hussein hade varit stolt över. Säkert är stolt över. Och ytterligare ett mål på ett lite mer slumpartat sätt, men han ändå sätter dit den, Ibra Hussein då. Samtidigt gör målvakten Anders Alsing en stor match när periodvis Vigby Holm fortsatte att sätta hårt tryck på Bollnäs. 3-3 utifrån hur den matchen utspelades var ju ett fantastiskt fint resultat för Bollnäs. Ja, och känslan efteråt när man såg spelarna Bollnäs, det var glädje i Bollnäs-lägret. Lite mer uppgivna hängande huvuden hos Vigby Holm, såklart. De har en negativ känsla med sig hem till Stockholm efter den första fighten här. Men nu som sagt har nya förutsättningar. Bistra, karga förutsättningar som vi vinner på. Det blåser kraftigt med vind åt något lag. Det ligger på liksom från högersidan här. Lite snett in mot oss och mot kamerahållet här. Kan ju bero på att vi vadar nästan i vikens vass här. Man ser ju liksom Havsvik som smyger in här. Nu ska inte jag ge mig in på några geografiska utflykter. Jag är något av en geografisk idiot. Så jag vet ungefär vart vi är någonstans i världen. Och, samtidigt som vi säger så här att okej, Viggan som klubben kallas fick med sig en lite negativ känsla av att ha haft ett sånt grepp om den första kvalronden. Å andra sidan fick Viggan också med sig hem en känsla av hur de kunde skaka Bollnäs i den här första halvleken. Och hur gjorde de det? Jo, de gjorde det genom att sätta extremt hög och hård press. Inte minst med sina tunga forward Samuel Östlund och Alex Marquardt Molin som verkligen ställde allvarlig fråga på fråga till Bollnäsförsvaret som till slut inte hade något svar när det kom 3 mål på en halvtimme där. Och det är väl lite den identiteten som Bollnäs har byggt upp, att man spelar sig ur alla situationer. De små grejerna lär man kanske ibland överge när man spelar, om man skulle säga möta ett hemmalag som sätter hård press. Man kanske lär det börja, vad sa du, man lär hissa lite långt alla källor och sen för att komma ur. Precis, vi stod och snackade om det här före matchen och jag tyckte jag sa så här lite slarvigt då. Bara att den gode Kjell Rosén, en utomordentlig tränare och person, förstår att jag är positiv i det. Men lite rakare, lite enklare Kjell Rosén-fotboll, lite mer brittiskt helt enkelt. Jag är väldigt osäker på det här med att man ska hela tiden hålla på och harva som på internationell nivå så är det ju numera legio att man
spelar sig fram ända från målvakt och upp genom banan. Det finns ju en poäng och en idé med det där, men det kräver ju sitt material, det kräver en situation. Det här tycker jag inte är en situation där man kanske bjuder på möjligheter till gratisöppningar, utan att man ser till att få upp bollen snabbt på offensiv planhalva och ta det därifrån. Det är min enkla tes i det här fallet, när det gäller Bollnäs alltså. Vigby Holm gör entré på Hägernäs IP. Börjar närma oss match. Idag spelar de i röda tröjor hemmalaget. Ja, där har vi en bekanting då, nummer 12. Petter Andersson. Som var utomordentligt en av de bärande spelarna i den första kvalmatchen. Har ju tidigare spelat i både Hudik ABK, Hudiksvalls FF. Iggesund, där han spelar tillsammans med André Eliasson, också en hälsing i det här laget som väl börjar även den här matchen på bänken. Han börjar ju den senaste på bänken och kom aldrig in i spel då. Väntar vi in Bollnäs? I Bollnäs, där pratade jag för en stund före match med Simon Sigvardsson då, som ju inte spelade i den första kvalmatchen, drog på sig en vadmuskelsträckning av något slag vecka i träning veckan före den matchen, och han är dessvärre inte i speldugligt skick idag heller. Han sa att om det blir en till kvalsteg, vilket ju väntar det lag som går segrande härifrån, de har ju alltså att möta negativa kvallaget från division 2. Norra Svealand. Det blir spelare... Forsbacka eller Korsnäs. Mm. Och när vi tittar på Bollnäs när man kommer in nu i fokus just nu, Kristoffer Lindberg har haft det tufft mot topplag och toppmotstånd. Mållös förra matchen, två frilägen till trots. En spelare som måste kliva fram idag, eller vad säger du Peter? Ja, han hade ju två helt rena frilägen i den första kvalmatchen på Solrosen och kan lyckas inte överlista Kevin Lund i Vigbyholms mål vid de tillfällena. Jag tycker en spelare av hans kaliber med de lägen han har, det ska åtminstone vara ett mål där. Jag hoppas verkligen att han så att säga får retroaktiv utdelning här då kanske idag. Han gjorde ju 19 mål som mest effektiv i Bollnäs i grundserien, men inget mål mot de övriga tre topplagen i tabellen. Det är ju såklart en aspekt i det hela som han ju själv också är medveten om. Så kan vi notera här då att den unge vindhunden Dildar Settin startar den här matchen. Kom ju, gjorde ju ett grymt bra inhopp senast där han satte nästan på egen hand satte fart på Bollnäs offensiv och fick snurr på grejerna. Nu går han in från start och antagligen då, om jag tittar efter här, så gör han det istället för Jakob Ahmed. Och så kommer ni se, så står vi på ett tak som vi var inne på redan. En hygglig bit ner in på Bollnäs planhalva som det är nu. Så om det ser lite snett och krokigt ut ibland så har det sina naturliga förklaringar. Jag tror inte det spelar någon större roll en dag som denna. Nu är det ett vinna eller försvinna för något av de här lagen innan kvaläventyret går vidare. Vi närmar oss avslag helt enkelt. Peter Axman kommenterar, jag och Leo Hägglund filmar och försöker vara lite expert kommentator idag då, så vi får se hur det här rullar på. Ja, vi gör så gott vi kan. I alla fall för att det blir en värmande och härlig match. Sen måste vi ju kanske då i det här sammanhanget beröra elefanten